skulle faktiskt bjuda oss på glass idag. Oj, vad sa jag nu för dumt? Ja, det har du lovat. Har jag det? Ja. Vad är klockan? Ja, möjligtvis. Ja, när vi är och handlar ikväll, då kan ni få glass. Då kanske vi träffar på han Affe-giraff. Och hoppas, han är ju så rolig. Ja. Affe, Affe-giraff, barnens bästa vän som vi känner igen. Affe, Affe-giraff, han gillar håll igång, sjung med en sång. Går i passgång, aldrig sur. Han är kramgå, eller hur? Världens högsta djur. Gunga, gunga, gunga i takt. Han är allas barnvakt. Är det med då? Affe, Affe giraff, barnens bästa vän som vi känner igen. Affe, Affe giraff, han gillar honom. Vad blir nu?